Hej mina vänner och välkomna till ännu ett fantastiskt avsnitt av vår underbara julshow. Jag har fått ett brev här från några av mina fantastiska vänner, Gusten och Draken. Undra vad de har att säga. Hej Claes och alla ni andra som arbetar så flitigt med er produktion. Vi blev så glada när vi fick höra att ni skulle göra en säsong 2 av Julsoffan och tänkte att vi skulle passa på att önska er en god jul. För att sprida lite julkänsla och dela med oss av vår glädje så vill vi även bjuda på en liten sneak peek av vår kommande serie som kommer till våren. Hoppas ni gillar den. God jul och hoppas ni alla får ett fantastiskt nytt år. Rulla bandet. Tack Gusten. Tack Draken. Det var en fantastisk överraskning. Se redan fram emot nästa avsnitt. Med de orden så avslutar vi dagens avsnitt. Ta väl hand om er i vinterkylan. Så syns vi i nästa video.